Jag är ju inflyttad Kungsör, så min släktforskning ligger på annat håll, uppe i Norrbotten där i Kiruna och Malmberget. Min farfars far tog hela familjen och drog till. Annars känner jag mig som hälsing. Ja, jag heter Lars-Erik Kjell och är aktiv i Västra Mälardalens släktforskare. Vi representerar hela KAK-regionen och har cirka 400 medlemmar. Vi är en ganska aktiv förening. Vi har månadsmöten för medlemmar med föredrag och olika intressanta föredragshållare. Ja, om du vill börja släktforska så kan du göra det på flera vis. Det enklaste är egentligen att komma på ett av våra månadsmöten på biblioteket, så får du en introduktion där.